mästersångarna. Här har vi dem till höger då. Längst. Tyrén. Guldsmed. Möjligheten finns i alla fall, för att de har den här, enligt min mening, jag vill också mena att jag är den första som hävdar det här med så stark en fas. Det är ingen som har sagt, utan man avfärdar allting och säger att det vet väl alla att judar var fullständigt förbjudna på 1500-talet i Nürnberg. Men då tar man inte hänsyn till det här, att det faktiskt var relativt vanligt att judar kunde komma in. Nu ska vi hoppa till Giuseppe Verdi, som ju alltså har ett klart antisemitiskt inslag i Ödets makt, La Forza del Destino. Och här är det en judisk försäljare som också både köper och säljer smycken och sånt där. Buon mercato, buon mercato. Det är billigt på ett bra köp, men det tyder billigt, buon mercato. Han upprepar det ständigt, buon mercato. Och så blir det oroligt där på den här marknaden där det är mest soldater som sen ska iväg och kriga i något sammanhang. Och då så är det så att soldaterna blir så irriterade på den där. Så de tar fram sina musköter och jagar bort den där ljuden. Oh!
det står naturligtvis regissör fritt att göra vad man vill av den här scenen. Men den här regissören har tydligen valt att ge det lite granna antisemitisk accent. Han har väl en kalott på huvudet och sådär också. Så det är väldigt... Det var alltså Giuseppe Verdi det. Och då är det alltså så att Wagners musik har ju spelat väldigt stor roll inom filmen. Och det är väldigt många filmer som antingen där en filmkompositör har skrivit musik som liknar Wagners, kanske ibland snarare Richard Strauss då, som är lite mera flexibel då, så att det var lite trög på något vis. Men det finns väldigt mycket Wagner-element i filmmusik. Och så finns det ju direkta Wagner-citat. Och ett av de mest kända är ju en film som heter Apocalypse Now, Coppola. Han har väl en dotter, den här Coppola, som har gjort några filmer och väckt uppmärksamhet på sistone. Men den kom ju, och vad vill han säga? Vi ska nu alltså se hur några helikopterpiloter anfaller en försvarslös vietnamesisk by. Och hur de liksom frossar i det här att de bara får förstöra sig i den här fullständigt försvarslösa byn. Och så är det ett samtal i cockpit då mellan soldaterna där, och chefspiloten säger då att nu ska vi sätta på lite Wagner-musik här i kabinen då, så I use Wagner, säger han, som en slags drog då för att tända på soldaterna. Och så, ja, så går det vidare så där. Man vet inte riktigt vad han menat. Är det en antikrigsfilm som Coppola har gjort? Vill han väcka avsmak för att amerikanska soldater, den kom väl efter det, ni kommer säkert ihåg den här bilden på en liten naken 7-årig flicka och sånt där, så napalm skadad, så gick över hela världen, så väl bidrog mycket till att amerikanerna var tvungna att ge upp Vietnam helt enkelt. Det var väl Kissinger fick ju Nobelpriset och sånt där för det, och så blev det ju ett sammanhållet, resultatet blev ju ett sammanhållet Vietnam, Syd- och Nordvietnam, och Ho Chi Minh staden kom det, ja, är det Saigon som heter Ho Chi Minh-staden på franska tiden. Så att det var ju mycket som ändrade sig i kolonialismens Sydöstasien genom det. Och hur man ska forma in Coppola där. Men det är alltså oerhört suggestiv kraft som han får fram. Och han, det är misuse, I use Wagner, säger han. It's a misuse of Wagner, I would say. För att han har ju då alltså Valkyrieritten. Och de här Valkyrierna, det är inledningen till tredje akten i Wagners berömda Valkyria. De rider ju på något sätt i luften då, de här Valkyrierna. De är ju inte aggressiva, de är ju inga soldater. Utan de har ju uppgiften att samla soldater som är duktiga hjältar som har fallit i modig kamp, och de plockar upp de här och lägger dem på, så vad heter det, vermanen på sina hästar, och så rider de upp till Oden med de här fallna hjältarna, och där får de ha det hur bra som helst, för där har de Wunschmädchen, där har de alltså önskeflickor som serverar dem och så vidare. Men det är inte Valkyrierna, utan de drar tillbaka och letar rätt på nya hjältar som ska samlas i Valhall hos Wotan. Och ja, då tar vi ett stycke Coppola då. Vad heter filmen? Den Apocalypse Now. Ja, det nu hörde jag. Apocalypse Now. Ja, naturligtvis. Take it loud. Shall we dance?
Ja, så är det väl lite oklart vad han har menat koppla där. Och så är det väl så också att det finns olika sätt att använda Wagners musik i film. Och ett helt annorlunda sätt är ju Chaplin, som i en väldigt, väldigt berömd scen i filmen Diktatorn, citerar ett längre avsnitt ur Lohengrin, förspelet med de väldigt höga stråkarna, Lohengrin. Det är, kan bara säga som en bisats då, alltså att Wagner själv beskrivit vad han vill med det här förspelet. Det är inte det som Chaplin gör det ju till en Hitler-karikatyr i den filmen. Men Wagner själv, när han hade premiär på den här operan, så var han i exil i Schweiz och satt han med klockan, hade tagit reda på noga själv och läst, studerat sitt partitur och visste hur lång tid. Så var det Liszt som uruppförde Lohengrin i Weimar, Basel, Weimar. Det var ju lång tid. Det fanns ingen telefon på den tiden. Han satt bara och halv åtta började föreställningen. Och så räknade han ut hur lång tid det var och så vidare. Ja. Men till den här föreställningen hade Wagner låtit trycka ett särskilt blad för att förklara vad det här... Men han är inte rakt på sak. Utan det är ju... Men läser man det där bladet riktigt ordentligt, så Graal handlar det här om. Och Graal är ju någonting som har mycket mystik kring sig. Men egentligen är det ju rätt så enkelt. Nämligen alltså, det är ett kärl som användes enligt mytiska berättelser både vid Jesu sista nattvard och till att samla upp Jesus blod. Det är samma kärl. Och sen så var det, vad hette han? Så transporterades det här kärlet till ett slott i nordvästra Spanien, Monsalva. Och så var det Parsifal och de andra, kung Arthur finns med i. Så det är väldigt massa sagor invävda i varandra. Men Wagner skrev ju hade ju den där texten, och Graal förekommer väldigt centralt i Wagners sista opera, Parsifal sedan. Men det finns alltså en Graal-berättelse redan i Lohengrin, där Lohengrin berättar att han är Parsifals son. Och förspelet, enligt det här tryckta bladet som Wagner bad Liszt dela ut, jag tror han gjorde det också, det har jag inte sett riktigt dokumenterat. Och det vore ju frestande att tala om vad Wagner verkligen menar att det är för någonting lyckogörande. Det vore särskilt frestande att säga det här på Fittja gård alltså. Men nu har jag nästan sagt det till hälften alltså. Men det är alltså just en sån strandäng som det där ordet egentligen betyder, va? Fittja gård betyder ju strandäng, va? Men om man tar bort en bokstav där och så där. Så det är faktiskt det som kommer nedseglande från himlen för att lyckogöra så att säga publiken eller vad man vill. Och då ska vi se Chaplin, hur han använder det här. Och där handlar det ju verkligen om en fantastisk fredspredikan. Alltså ett genialt sätt att göra Hitler till ett enda stort åtlöje. Caesar of Nurus, Emperor of the world. Mm-hmm.
sätt att det var direkt citat av oförfalskade förspelet eller ett avsnitt av det till Lohengrin som alltså. Och det är ju intressant att Chaplin återkommer till just den här samma musik i slutet av den här filmen. Då är det så att där står Chaplin tillsammans med en ung flicka, blickar ut över ett åkerfält och har en slags framtidsvision om fred över hela världen. Och så kommer den här musiken. Det är inte så där särskilt uppmärksammat att Chaplin använde Wagner på det här viset. Och nu kan vi ta nästa bild. Den här har jag tagit med därför att det visar någonting som är alldeles, 1000 år gammalt. Omkring år 1000 gjordes den här helvisningen i närheten av Eskilstuna. Ramsundsberget hette det. Nära Sundby som ju har hästkapplöpningar och sånt där. Och det är på ett ställe som väl då låg närmare Mälaren, tror jag, än vad det gör i dagens läge. Men det är en klipphäll, alltså en hällristning, en svensk hällristning som ligger alltså på 7 eller 8 mils avstånd härifrån där vi befinner oss just nu. Och den illustrerar en hel Wagner-scen. Nämligen det som fanns enligt Adornos mening antisemitism, men här kan man nog inte tolka in någon antisemitism. Och då är det så att det här är Wagners opera Siegfried. Och då har vi först att, nej den var det där va? Så, där nere har vi att Siegfried har dödat draken. Stuckit svärdet rakt in i drakens hjärta. De här runorna säger ingenting alls om Sigrids innehåll. De säger att det är någon hjälte, vad heter det, någon fru som har skrivit här till sin man som på något sätt. Ja, och då är det så att han steker, han tar drakens hjärta och steker det på. Och då så blir han, bränner han sig på fingrarna när han ska ta och känna efter dem. Det är mört nog att äta. Och så slickar han sig och så får han drakblodet in i, det här är precis Wagners opera Siegfried. Så får han drakblod på tungan och då förstår han fåglarna, vad de sjunger. Och fåglarna sjunger, lita inte på den där förvaskade dvärgen som har varit din fosterfar. Och den heter Regin i den här isländska sagan. Men hos Wagner heter han Mime. Och är möjligen styrfadern, för styrfadern var duktig på att mima just, alltså Ludvig Geyer. Men då är det så att, lita inte på honom. Allt vad han säger är alldeles fel. Och så... utan istället så ska du slå ihjäl honom och så ska du ta dig härifrån och så leta rätt på en underbart vacker flickas kvinna som är uppe på en klippa, visserligen omgiven av eld och sådär, men det kan du nog ta dig igen. Här har han alltså mördat sin styrfar och sen så har han den där hästen Grane, den kan han ju ha. Också den lastar han skatten på och sådana där saker. Och det intressanta är att Wagner har det här lite grann antisemitiskt faktiskt. Därför att han har en dialog mellan Mime och Siegfried, Mime fosterfader. Och då är det så att fosterfadern säger att, sjunger rakt ut att, ja men du ska... dricka det här så då somnar du och då ska jag mörda dig i sömnen. Säger han rakt, sjunger han rakt av. Men Wagner har gjort det så listigt så att i musiken hör man det som Mime egentligen hade velat uttrycka. Nämligen väldigt, jag tar så bra hand om dig och så vidare. Det hör man i musiken. Men bokstäverna säger rakt ut att jag kommer att mörda dig. Och då så säger... Ja men hör jag rätt, säger Siegfried, vad är det du säger? Så svarar Mime, ja, men du förstår mig, jag är falsk, du missförstår mig.
Och så faslich vulgar. Faslich. Det betyder sluddrar jag på talet så som en jude gör som bryter på jiddisch så det inte blir tillräckligt tydligt. Så att här är det väldigt, väldigt jag rekommenderar alltså att åka och titta på det här i Sörmland för att den är så, har ingenting med Wagner att göra då, utan det är liksom bara att se den här fantastiska, och man kan se den på nätet också, det finns ju väldigt, hela historien och allting finns på nätet, så det är roligt för mig att den finns på nätet, jag har ju hållit på med det här ända sedan 1960-talet och det tillhörde det första som jag gjorde när jag undervisade på högstadiet i Västerås, det var att jag visade bilder på den här och så vidare och så. Det var ju långt innan det fanns någonting material om det här på nätet. Men därmed så har vi kommit till det näst sista inslaget. Så, och då är det så att Coppola har nog haft tagit idén där. Alltså det, på Hitlertiden, och jag ser det rent generellt, att jag tycker det överdrivs det där. Inte minst Björn Wiman i Dagens Nyheter publicerar ju ingenting annat än sånt som väldigt med eftertryck säger att Wagner är skuld till allting som har med Holocaust och sånt att göra. Så enkelt är det inte. Alltså det är faktiskt på gränsen till fel. Men, och man kan ju säga att nu finns det bland medelålders människor som inte bryr sig, som inte tar någon riktig anledning att undersöka ordentligt hur det är. Finns för, jaha, Wagner, jag var inte han som hade så stor betydelse för Hitler. Alltså den inställningen har blivit så total och allmän. Och den är faktiskt inte särskilt, nej den är inte bra för att den går förbi väldigt mycket fakta. Men Coppola då, som vi såg den här filmen nyss, Apocalypse Now. Han har tagit idén från en nazityrsk propagandafilm. Det finns åtminstone tre nazityska propagandafilmer som direkt citerar Wagner. Och det är alltså en som heter Der evige Jude, en som heter Jod Süß, ska inte tala mycket om dem nu. Och så är det då den här som heter Stukas. Stukas. Och den, alla de här tre producerades i slutet på 30-talet, början på 40-talet, som spelfilmer. Gick på svenska biografer som rena spelfilmer. Inte minst den här Stuka som det är ju då väldigt nykonstruerade, väldigt snabba jaktplan som egentligen är bombplan. Och som kommer i luften och så störtdyker de nästan lodrätt rakt ner. För de har alltså så goda roderförmöjligheter. De precisionsbombar och så flyger de därifrån fortare än någon. Sturzkampfflugzeug står det för. Stukas Sturzkampfflugzeug. Och så har man gjort en propagandafilm om det här, men som också en spelfilm då. Så handlar det om en sån här pilot som blir lite stressad, det är så hård utbildning och så vidare. Möjligen har han också blivit sårad i något sånt, men piloter blev väl sällan sårade, då var antingen dog de då eller också, men det kan. Men hur som helst, han rekommenderas att ta sig en dos Wagner, så blir nog allting bra. Då blir han avstressad och kan han fortsätta att kämpa. Och Wagner innebär så himla mycket positivt att spränna av. Alltså, och det här handlar ju mera om första världskriget. Första världskriget var det nämligen så att det finns väldigt mycket dokument om det. Det var väldigt högt utbildade konstnärliga människor som var som officerare ute i tält. Och man satt och spelade piano på mässen och så vidare. Det är inte så mycket dokumenterat från andra världskriget att det var så mycket kultur i tyska officersmässar. Men här kommer ett inslag som ju alltså är från 1940 och kanske på det viset speglar mera. Hitler själv var ju kvar i första världskriget, det var ju hans krig och på sitt sätt. Men då var det så att vi får se några bilder från officersmäss. Väldigt lyxigt.